kronor till en hemlös? Har ni ett par kronor till en hemlös? Ursäkta, har du ett par kronor till en hemlös? Har du ett par kronor? Ursäkta, är någon som har ett par kronor till en hemlös? Nej, här finns bara kort, ser du. Inga problem. Ska du säga 100 på dig och 100 på din kompis? Nej, alltså, hur tänker du nu? Och så legitimation, tack.